Nu ska vi prata om geometri och bevis. Ska vi förklara hur genomför man ett bevis. Men innan vi gör det ska vi kolla på olika samband mellan vinklar. Och då tar vi första sambandet. Här har vi då en linje. Och sen har vi då en till linje här. Vilken kan se som att vi har en vinkel mellan de här två vinkelbenen. Låt oss kalla den vinkeln för vinkeln U. Här kan vi se som också att vi har en vinkel mellan de här två vinkelbenen. Den här vinkeln, den kan vi kalla för vinkeln V. Och vi ser att de här två vinklarna, U och V, de utgör ju tillsammans en rak vinkel. Och en rak vinkel vet vi är då 180 grader. Så vinkeln U plus vinkeln V ger då 180 grader. Och det kallas då för sidovinklar. Så här har vi då sidovinklar. Ska vi ta ett annat samband? Vi tänker oss att vi har fortfarande en linje och sen har vi en annan linje också. Och då kan vi tänka att här har vi två stycken vinkelben, för då får vi en vinkel här. Den vinkeln kan vi kalla för x. På motsvarande sätt har vi två stycken vinkelben och då får vi en vinkel här som vi kan kalla för vinkeln y. De här två vinklarna, de är lika stora. Vilket innebär att vinkeln x är lika stor som vinkeln y. Och då kallas de för vertikalvinklar när det ser ut på det här sättet. Sen har vi ett sista samband. Och då ska vi faktiskt använda oss av två stycken linjer, L1 och L2. De linjerna är parallella. Så de har ju samma lutning. Och så drar vi en tredje linje som går igenom båda de här två linjerna. Då ska vi kolla på den här vinkeln. För här ser vi att vi har två stycken vinkelben. Den kallar vi för vinkeln A. Då ska vi kolla på den här vinkeln. Den kallar vi för vinkel B. För vi har då vinkeln mellan två vinkelben. De här två vinklarna är då lika stora. Vinkel A är lika stor som vinkel B. Under förutsättning att de här två linjerna är parallella. Och då kallas det för alternatvinklar. Och de här vinklarna kan man ju använda när vi ska genomföra ett bevis. Men vad ska man då genomföra ett bevis på? Ja, vi har ju kommit fram till ett påstående sedan tidigare. Det är att triangelns vinkelsumma är 180 grader. Det här brukar man kalla för en sats. Så vi har en sats. Så säger att triangelns vinkelsumma är 180 grader, oavsett hur triangeln ser ut. Vad är en sats? Jo, en matematisk sats är ett påstående som kan bevisas. Ja, och vad är det ett bevis? Jo, förklaringen till att ett påstående är sant kallas för ett bevis. Och i ett bevis måste man motivera varje steg. Så om vi har ett påstående, i alla fall att triangelns vinkelsumma är 180 grader, då måste vi förstås kunna bevisa att det verkligen är så, oavsett hur triangeln ser ut. Och när vi bevisar det, då måste vi motivera vad som händer i varje steg, för det får inte finnas några luckor i vårt resonemang. Så då ska vi genomföra ett bevis av att triangelns vinkelsumma är 180 grader. Och då gäller det att vi är tydliga med vad vi gör. Så vi tar en godtycklig triangel som har vinklarna A, B och C. Vilket innebär att vi inte har några specifika värden på vinklarna, utan vi kallar det för A, B och C. Då kan vi rita upp den här triangeln. Här har vi vår triangel, vinklarna A, B och C. Vi vet inte något specifikt värde på de här, utan vi kallar bara vinklarna A, B och C. Det vi gör är att dra en linje som är parallell med triangelns bas. Här har vi triangelns bas. Och som går igenom hörnet för vinkeln C. Här har vi då hörnet för vinkeln C. Då kan vi ta en linjal. Se till att vi kollar på hur den här basen ser ut. Och sen drar vi då en linje som är parallell med den basen och som går igenom.
hörnet på vinkeln. C. Varför gör vi det då? Jo, för vi kan ju faktiskt tänka oss att den här basen är ju då en linje. Så vi, om vi vill kan vi ju förlänga den. Vi förlänger inte basen utan bara den tänkta linjen om vi skulle dra ut den. På samma sätt kan vi även göra det med motsvarande sidor på triangeln. Den tänkta linjen då, om vi skulle förlänga triangelns sidor. Och då gör vi det på alla sidor. Vad gör vi sen då? Ja, här ser vi att vi kan införa en vinkel. Vad jag menar vinkelben. Den vinkeln kan vi kalla för x. På motsvarande sätt så har vi en vinkel mellan de här två linjerna. Den kallar vi för y. Och du ser att efter de här två linjerna är parallella. Så x och a. De kommer vara lika stora. Så vinklarna x och a är lika. Eftersom det då är alternatvinklar. Vilket vi har gått igenom. Så här har vi vår motivering till varför de är lika stora. För de är alternatvinklar. Då kan vi skriva då. Att x är lika med a. Sen kollar vi på vinkeln y och b. De är också alternatvinklar. För här har vi då två stycken parallella linjer. Och det här vinkelsambandet har vi sett den tidigare. Och det innebär att vinklarna y och b är lika. På grund av att de är alternatvinklar. Och vi skriver att vinkeln y är lika stor som vinkeln b. Vad vet vi mer då? Jo, vi ser att vinkeln x, c och y bildar tillsammans en rak vinkel. Och en rak vinkel är 180 grader. Så vinklarna x, c och y bildar en rak vinkel eftersom det blir då sidovinklar. De här bildar tillsammans då sidovinklar. Så om vi då tar x plus, och så kan vi ta y plus vinkeln C, de bildar en rak vinkel som är 180 grader. Men det är ju vinklarna i triangeln vi är intresserade av. Ja, men vi vet ju att x är lika stor som a, y är lika stor som b. Och då byter vi ut x mot a och y mot b. Istället för x skriver vi a plus, och istället för y skriver vi b plus, och sen har vi c. Det var lika med 180 grader. Så oavsett vilka vinklar vi har. Har vi en triangel med tre stycken vinklar så blir summan 180 grader. Och då har vi bevisat att triangelns vinkelsumma är 180 grader. Då kan vi avsluta med VSB. Som betyder då vilket skulle bevisas. Nu ska vi ta ett exempel. Och se på följande sätt. En cirkel är inskriven i en kvadrat. Och det ser ut på följande sätt. Här har vi en cirkel som vi då har markerat ut dess area på. Och så har vi då en viss radie som är a. Den är inskriven i en kvadrat. Vilket innebär då att den precis tar i linjerna på kvadraten. Och det innebär då att kvadratens sida är 2 gånger a. Det vi ska göra är att vi ska visa att cirkelns area utgör pi delat på 4 av kvadratens area. Och det är oavsett vilket värde vi har på a. Då ska vi visa det här. Hur gör vi då? Jo, vi måste ta reda på ett uttryck för cirkelns area. En cirkels area, det är ju pi multiplicerat med radien, som i alla fall är a, i kvadrat. Nu vet vi inte vad a är. Alltså kan vi inte räkna ut det här, utan vi har skrivit ett uttryck. Sen måste vi ta ut kvadratens area. Ja, kvadratens area är att ena sidan är 2a. Precis lika långt som den andra sidan. Och tar ut area så multiplicerar vi ihop de två. 2 multiplicerat med 2 ger oss 4. Och a multiplicerat med a ger oss a i kvadrat.
Och nu ska vi ta reda på hur stor del av kvadratets area som utgörs av cirkelns area. Så det tar vi. Jag tänker att cirkelns area dividerat på kvadratens area. Cirkelns area, pi, multiplicerat med a i kvadrat. Det ska delas med kvadratens area, 4a i kvadrat. Och då ser vi att vi har a i kvadrat, det borde tälja nämnaren. Det kommer att kunna förkorta bort, för det blir bara 1. Och kvar i täljaren får vi pi, kvar i nämnaren får vi 4. Och då har vi visat att cirkelns area utgör pi delat på 4 av kvadratens area. Och då kan man då avsluta i det här fallet med VSV. Vilket då blir vilket skulle visas. Nu har vi inte genomfört ett konkret bevis av en matematisk sats. Utan vi hade då ett påstående som vi har visat att det stämmer. Och då kan man avsluta med VSV.